Hej allesammans, välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting lite ovanligt, men som ni har bett om och som jag onekligen har behövt. Och det är en klädhaul. Jag har beställt två stycken stora påsar ifrån Boho. Boho är en brittisk sida och de har lite så här fashion grejer för väldigt billigt. Och det tänkte jag att vi skulle göra idag. Ni får ursäkta för att det knarrar i mitt golv, jag bor i en gammal lägenhet. Ni får också ursäkta min fläkt, men om inte den är igång så kommer jag att smälla av. Jag tänker att vi helt enkelt stoppar in. Jag har som sagt två stycken stora påsar från Boho. Och jag har gjort några sådana här hauls tidigare. Jag länkar min kläderspellista här nedanför. Men jag tänker att vi öppnar och ser vad det är i. Okej, så det här är alltså första. Ni är tyvärr min spegel, jag har ingen lång spegel. Den är ganska kort, eller alltså så. Den är inte jättelång, jag har en sån här liknande som är mycket, mycket längre. Den är ganska generös, jag har den här i storlek 50. Och för er som inte vet så är jag ungefär 1,70 lång. 1,68, 1,69, någonting sånt. Den är ganska pösig och så. Och om ni ser ju, om jag drar upp den här så visar jag hela coochie-cooch. Men, inga konstigheter för mig att ha cykelbyxor och så till, jättefin. Den är i ett material, jag ska visa er. På insidan är det som filttyg, typ som en, du vet, en filt typ från Ikea liksom. Och därför så tror jag att den här kommer vara ganska varm. Den här blir perfekt typ till hösten eller kvällstid, och som ett par cykelbyxor bara. Jag tycker jättemycket om den. Super super fin verkligen. Tror att den motsvarar ungefär mina förväntningar lite. Jag kan tänka mig också att man kan ha ett, jag har köpt ett bälte här bland annat, jag hade kunnat ta det till. Jag skulle kunna öppna det och visa hur det ser ut på en gång. Men jag har behövt ett bälte för att jag har inga, och jag vill gärna markera min midja lite mer än vad jag gör. Det här är som ett sånt här fake Gucci typ, eller vad man ska säga. Jag är inte så märkig av mig. Men jag ville ha ett som jag kunde ha på mig då. Nu bara tar jag på mig lite grann. Så jag tänker att jag lätt hade kunnat ha den här liksom. Tänk mig ett par, nu är den väldigt kort då. Men tänk att jag har ett par cykelbyxor till. Akta min fula brun utan sol. Ett par cykelbyxor, och så dra upp den här lite så att den blir puffig. Så hade det blivit hur fint som helst. Jag gillar verkligen det här. Det här skärpet var jättebra också. Det här tror jag kan ha. Det är inte så ofta som jag kan ha skärp. För att jag är väldigt bred då. I alla fall inte i butik. Det här är Gold Boyfriend Belt One Size, men den fanns, det var liksom på plus size avdelningen då. Så första outfiten, ska vi sätta lite betyg. Första outfiten, eller den här lilla klänningen då, den får 4 av 5 poäng för mig. Jätte jätte skön, jättefin, men väldigt varm som sagt. Och bältet får också 4 av 5, jättefint. Okej, jag fick ta på mig kjolen som jag hade när vi började spela in då. Jag trodde att det här skulle vara ett set, jag måste läsa på exakt. För sådana fall så har jag inte fått byxorna då. Men det här är som en kroppad, superskön och superhärlig typ sweatshirt. Tyget är ganska plastigt, det tycker jag tyder på att det är ganska låg kvalitet. Men i det här fallet så tror jag att det är ganska skönt. Jag älskar armarna, jag älskar allting. Jag tycker kropptops är skitfint och jag vill verkligen börja använda det mer. Trots att jag är i storlek större liksom. Jättefin, den här skulle jag också kunna tänka mig att ha när som helst igen. Verkligen superfin, antingen med, då hade jag ju en lång kjol och jag tog bara på det för jag hade inte öppnat. Jag vill inte öppna fler påsar utan jag tog en i taget då. Men jätte jättefin verkligen. Stora puffiga armar som sitter skönt. Jättebra, vad tyckte ni om den här? Som sagt, jag trodde att det skulle vara ett par höga mjukisbyxor till. Det gör inte så mycket att det inte var det. För att jag hade kunnat tänka mig att det här bara till ett par snygga cykelbyxor. Eller några av joggersarna som jag har beställt sen. Jag kanske ska ta ett par byxor nu så vi kan använda det till. Men den här gillade jag jättemycket. Den här får också 4 av 5. Superfin i färgen. Älskar ju pasteller. Och den sitter jätteskönt. Även det här är storlek 50. Okej, så det här är två separata delar. Jag måste säga att det är lite obekvämt för jag är inte van att visa så här mycket av min kropp. Men jag älskar min kropp så jag kör vidare ändå. Det första är då shortsen. Det är ett par mjuka shorts. Det är också storlek 50. Som kommer med typ en rem. Jättefin. De är det här lite mer. Om ni har beställt det från Boho innan så är mycket av deras klänningar och byxdressar det här typ. Lite räffliga polyester bomullstyget typ. Supersköna, superfina. Ganska långa här. Oj, ni ser inte riktigt. Men liksom här i... Ni ser också att jag inte busar magen nu. Nu, ni ser ju, jag brukar bara busa armarna och benen för det är det som jag brukar visa. Ja, jättefina shorts i alla fall. De här tror jag verkligen att jag kommer tycka om och använda jättemycket då.
Och sen är den här kropptoppen då jättefin. Jag hade önskat att den var lite större så att den satt, alltså inte längre eller så, utan så att den satt lite slappare då. Och det är bara för att jag skulle vilja ha den typ till en tight kjol eller så, så att det blir liksom struktur emellan, att det är pösigt och sen tight eller tvärtom. Gud vad blek jag är, det märks att jag fuskar med busen, sorry guys. Men jättefina, shortsen får 3 av 5 poäng för att de är de känns lite billiga, men de är jättesöta och jättesköna. Och toppen, alltså det är bara, jag vet inte riktigt vad jag ska säga om toppen ärligt talat. Den får bara 2 av 5, inte för att det är något fel på det egentligen. Det är bara lite besviken. Och jag kan inte riktigt beskriva varför, men den är väldigt skön. Det är väldigt mjukt tyg, tunt tyg på ett bra sätt. Det känns inte billigt tunt, utan det känns bara tunt. Så det här var alltså det då. Jag kan menas vi står här medan jag, för det här är en kimono tror jag. Och kimono är ett av mina favoritplagg, jag tycker det är assnyggt. Och det här är då en gul kimono i typiskt typ lite glansigt tyg, som man då kan ha över såna här typer av outfits när de är lite kanske för, oh nej nej, den är för tajt i armarna här. Oh vad synd, synd, för den här var ju jättefin. Och kanske, men den här kan man liksom ha då antingen knuten eller bara som den är, men jag gillade den inte. Tyget är jättefint, det är glansigt och väldigt tunt, och färgen är jättefin tycker jag. Men armarna är lite långa, så de här kommer bli lite jobbigt att ha på sig liksom. Och sen är de väldigt tajta här uppe, vilket jag förstår, illusionen är att de ska vara tajta och sen flowigare, men det blir lite väl mycket. Och då tog jag ändå en ganska stor storlek på den här. Överlag så har jag vanligtvis typ 46 på Lindex, Kappahl etc. Och ja, 46-48 har jag. Och här får jag alltid välja 50 eller 52 på Boho då. Och den här valde jag i 52, och ändå är den väldigt tajt här uppe, which I don't really like. Så den här får också bara 2 av 5. Jättefin, men känns lite billig, och passformen är tyvärr inte perfekt. Jag får se om jag behåller den här. Min syster kanske tycker om den bättre, som har, jag vet att hon har lite mindre armar än mig. Okej, jag har fortfarande kropptoppen på mig. Nu har jag tagit på mig ett par leggings, ett par långa sådana. Och de här är i samma tyg typ som shortsen, alltså det här lite räfflade bomullslalala. Sitter lite småkonstigt så här i skrevet. Det kan bara vara min kroppsform som är rolig eller så. Jag har liksom ganska breda ben, men jag har väldigt mycket mage liksom. Den har en liten ganska så här snygg sån här tycker jag. Jag tycker att outfiten i sig blir ganska snygg. Kanske, men jag hade inte en liten väska. Ska vi testa med den till och se. Jag hade gömt sig en grej under där. Jag har massa fler saker ju. Ska vi ta ut den här lilla väskan och se vad det var. Det är rätt länge sedan jag beställde allt det här. För det första har de legat här hemma lite säng nu. Och okej, det var en magväska i vitt. Det tog väldigt lång tid för alla saker att komma, helt enkelt. Nu ska vi se här, nu är det återigen det här problemet, ni vet, att jag är väldigt bred. So I'm gonna need more. Jag fattar aldrig det här med väskor, men det brukar det till sig. Så antingen kan man ju ha den, ni vet, så här som alla kidsen har. Det gillar jag. Det är skönt alltså. Eller jag gillar att ha det bara som en vanlig magväska med, men den här var inte alls dum. Nu vet jag varför jag beställde den vita. Och det är just för att när jag har helt svarta outfits så vill jag gärna ha någonting som bryter av. Och jag hade typ bara svarta väskor. Så då tänkte jag, den här kostade typ 40 spänn när jag beställde. Så jag tänkte att det var alldeles lagom. Men där har ni, var det något? Nej, det var lappen här bak, jag trodde att det var någonting. Men det sitter ganska bra. Så om vi betygsätter då byxorna. Stora, jag hade lätt kunnat gå ner en storlek. Det här är 50 igen. Jag hade lätt kunnat ta 48. Kanske till och med 46 för att de är, alltså, det är mycket plats. Men så länge de håller uppe så skiter jag i det, det känns bra. Jag gillade den här kropptoppen med någonting så här högt. Och jag gillade hela den här outfiten. Jag hade kunnat gå ut så här idag nu, måste jag säga att jag hade. Så ja, den byxorna får, byxorna får 3,5 av 5 poäng. Lite miss för att den sitter inte skitsexigt i könet, så att säga.
Och de känns lite billiga. Kommer vara perfekta att ha på jobbet nu när jag börjar jobba igen. Bara för att då har jag ju lite längre tisha på mig. Som liksom, jag började skrev området. Så de inte blir så sexiga liksom. Och sen så är de inte för varma och så tror jag, utan jag tror att det kommer bli bra. Yeah! Okej, den här är ni inte redo för, hörni. Det här är det första tror jag som jag, gud vad jag har gjort. Okej. Kolla byxorna. Det här ska vara liksom fake skinn joggers. Och det enda det ser ut är, det ser ut som plast. Känns som plast, sömmarna är jättefula. De är alldeles för små, ni ser ju. Hela här liksom. I do not like them, och de är jättekorta. Vänta, nu ska vi se om ni ser. Och de är jättekorta. I do not like them, jag vill inte ha dem på mig längre. Vi struntar i dem, okej? Okay? Okej, okay, alltså jag älskar den här, jag trodde inte jag skulle göra det. Jag tror att jag gillar den bättre så här. Jag testade lite olika. Jag hade inte haft en kropptopp till tror jag under den här tror jag. Eller förresten, jag kanske ska ha den här sidan förresten. Det här är alltså en hängselkjol. Och jag tror att jag gillar den typ så här mer, förstår du, en. Och så har man någon topp till. Den sitter precis på gränsen, den var svår att få på. Alltså jag har space här, men om jag typ sätter mig ner och så tror jag att jag kommer ha lite svårt att andas. Så jag får nog välja mina tillfällen. Men det är ju riktigt jeanstyg och inte något plastigt sådär. Så att jag tror att den här kommer att töja sig lite. Och det hoppas jag, för den är ganska styr i tyget nu. Men jag gillar den i alla fall verkligen. Den är också för mig i det kortaste laget. Jag hade nog haft ett par cykelbyxor under för att jag är inte bekväm och... Ja, kanske jag visar nog, kanske inte rumpan så mycket. Det blir på gränsen för mig i alla fall. Men jag gillar den i alla fall jättemycket och jag tycker den är jättefin. Älskar färgen på tyget. Oj då. Jag är så svettig nu så allting är lite slip and slide. Men jag tycker i alla fall jättemycket om den här. Jag tycker om det allting. Här kan jag ha min telefon. Ska vi testa. Yes. Älskar när jag kan ha min telefon. Nej men jag gillar den här jättemycket. Den här kommer jag definitivt att använda. Det här är en av de bästa grejerna tycker jag. Jag var väldigt skeptisk när jag såg den. Men jag tycker den är fin. Vad tycker ni om den här? Tycker ni att det här är för... Notera då att jag vill ha en, typ en t-shirt till. Jag behöver inte ha något mer täckande än inte det som är grejen. Jag tror bara att det är snyggare när saker är... Ja men att jeanskjolen får vara i fokus och inte min valk. Inte för att den har något emot den. Men ni fattar nog viben vad jag menar. Och den har fickor vilket jag älskar! Så den här kommer definitivt använda. Vad tycker ni om den här? Den här får 4 av 5 poäng. Jag hade önskat att den var 2 cm till. Jag tror att många gillar den här längden dock. Det är nog bara jag som är väldigt obekväm med att ha kort på mig. Just för att jag känner inte för att visa röven. Det är det som jag har problem med. Jag har inget problem med att den är kort så att man ser mycket hela tiden. Utan det är när jag böjer mig ner. Och jag kan inte direkt böja mig så här. För att jag har problem med mina knän. Utan jag måste böja mig så här. Och då blir det lite obekvämt, men jättefin i alla fall. I love it! Let's sätta på det sista plagget. Okej, okay, så det här är sista toppen och givetvis hade jag inte haft några BH-band. Jag hade haft en annan typ av BH, men jag orkade inte hämta den bara för att. Så här ser den ut, jag tycker den är jättefin, fin blå färg. Det enda som är konstigt är att när jag gör så här, ser ni? Så är den lite för... Den skulle ha haft mer tyg här, så att den hade fortsatt att vara. Nu blir det så här, ser ni? Det blir jättekonstigt liksom. Men om jag någon gång ska bara filma eller du vet inte ska så blir det bra, för så blir det också väldigt mycket så här då. Den behöver liksom två lager för att inte visa hela härligheten, men väldigt fin, väldigt skön, mjukt fint tyg på alla sätt och vis. Så jag gillar den verkligen. Jag satte på mig kjolen förresten igen. Det hade jag nog inte haft till, men jag satte på mig kjolen igen bara för att jag skulle ha en underdel. Men jättefin, och som sagt det här stör mig ju då. Ni förstår nog vad jag menar. Men som sagt, inga BH-band och det inte hade varit något, då hade det varit en full poäng. Men då får den för det, som tyvärr är ganska dealbreaker, så får den bara 3 poäng. Så, nu är jag färdig. Vad tyckte ni om den här haulen? Vilka plagg var bäst? Vilka var inte bäst? Är det någonting som jag borde tänka om? Ni får inte glömma bort också att ni har varit min enda spegel. Så jag får ta på alla plaggen och testa liksom i min egen tid och takt, för att jag kan inte riktigt se allting, men oavsett så kändes det i alla fall bra det mesta. Absolut vinnare tycker jag var, jag gillade ju verkligen jeanskjolen. Jag hoppas att jag kan styla den bra så att jag känner mig bekväm i den. Den gillade jag verkligen. Vad gillade jag verkligen mer?
Alltså jag gillade typ allting. Nu ska vi se här, jag sitter på alla typ. Jag gillade verkligen väskan, det får man ge. Den kommer jag använda mycket tror jag. Men jag gillade verkligen, jag ska ta fram den. Det andra plagget som jag använde, den här ljusa typ sweatshirten, den kommer jag använda mycket tror jag. Och samma sak med den här första klänningen typ. De tror jag att jag kommer använda väldigt mycket. Men vi får se när jag har stylat dem allting annat. Vad tyckte ni som sagt? Lova mig att lämna en kommentar nere i beskrivningen oavsett. Eller beskrivningen nere i kommentarsfältet. Så blir jag jätteglad. Ha en superfin dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!